Hej och välkommen till Slöjdbiografen. Idag så ska vi gjuta med bly. Vi ska smälta bly. Och Axel, du har ett riktigt spännande projekt här. Du har ett pingisracket som är lite utöver det vanliga. Det är lite finlir här, eller hur? Mm. Du ska nämligen gjuta bly in i handtaget så att det blir lite mer tyngd. Och det kan man se här. Du har gjort ett handtag här till ditt pingisracket. Och där ska vi alltså ha bly ner i det här. Bly blir väldigt varmt när vi smälter det, så vi kan inte hälla det ner direkt här. Då kommer det helt enkelt börja brinna, då går handtaget sönder, och det vill vi ju inte. Så det vi ska göra istället, det är att vi har gjort en liten ask här med gjutsand, om du filmar ner här så ser man. Och så har du gjort hål som vi ska gjuta i här, för att få, som vi kan lägga in i handtaget sen. Och den här gjutsanden, det är en speciell sand man använder. Den måste man fråga sin slöjdmagister hur, var den finns och så vidare. Sen det här med att smälta metall, det är ju någonting som är ganska farligt, för man kan ju bränna sig något fruktansvärt. Och därför måste slöjdläraren vara med på det här. Men det är en möjlighet ni ska känna till, och ni ska få en idé som matchar det här. Då ska ni ju våga pröva på det, för det är jättehäftigt. Bly, det är ju dessutom en tung metall som inte är bra att vi får i oss. Och när vi värmer upp den så blir det sådana ångor som vi faktiskt kan få in i kroppen. Därför måste det vara ett utsug på här. Och då blir ju den stora frågan, hur får vi det här så varmt så det börjar smälta? Jo, det får vi med hjälp av två gaser. Den ena gasen, den heter acetylen. Och det är de här tuberna som står här, de tänder vi för nu här. Så här, det är acetylen i den, och sen är det syra i den här tuben här. De två gaserna kan ge en sån hög temperatur så vi kan få det här att smälta. Sen är det ju viktigt att man skyddar sig när man håller på med det här, det är superviktigt. Både ansiktet och händerna också, då ska man ha på sig sån här läderhandskar. Så att man, om det skulle sprätta, så fastnar det på handskarna och inte fastnar på vår egen hud, så att säga. Nu måste jag lite få igång den här först, och det kan smälla lite till att börja med. Det är lite sådär, men det är inget farligt, men det låter lite när det händer det här i början. Då kan det smälla lite. Fart på här. Nu fick vi ingen smäll, det var ju lite sådär, ja. Nu ska jag ha handskarna på. Och vi sirar på här. Och då är det. Det blir bara att få igång fläkten där. Ja. Det är det vi har fått igår.